Hit men inte längre. Fredagens demonstration mot nedläggningen av Allos tryckeri i Helsingborg slutade vid grindarna till företagets nya huvudkontor vid Fisketorvet i Köpenhamn. Och den danska ledningen dök heller aldrig upp för att ta emot de över 1000 namnunderskrifterna. Alltså familjen har inte hört av sig. Jag pratade med dem igår eftermiddag. Jag skickade ett mejl i morse och uppmanade dem att de skulle komma till mig på protestlistorna. Det är ingen som har bemödat sig att svara. Jag är oerhört besviken. Jag trodde vi var värda mer som människor. Jag har inga ord. Alltså, det är fruktansvärt. Tidigare på dagen vid lunchtid lämnade allospersonalen Helsingborg för gemensam avfärd mot Danmark. Väl medvetna om chansen att påverka beslutet om nedläggning var minimal, fanns en viss optimism på bussarna. Ja, det ska bli spännande, för man har ju liksom aldrig demonstrerat. Så det ska bli rätt så kul, samtidigt som det är lite nervöst alltså, vad de tycker och tänker om vårt sätt. För svenskarna har ju alltid varit så, liksom aldrig gjort något väsen av sig, utan bara tackat och tagit emot. Så det ska bli kul att se hur de reagerar över detta. Tror du att ni kan påverka beslutet? Man vill ju tro, men jag tror faktiskt inte det. Så varför åker du hit nu då? Man vill ju visa sitt missnöje på något sätt, och detta är ju ett bra sätt att göra det. För alla är ju samma båt. Det är nu 2 veckor sedan beskedet kom om nedläggning av tryckeriet i Helsingborg. En nedläggning som innebär att produktionen flyttas till Norge och Danmark, och 130 anställda i Helsingborg får gå. Hur ser arbetsmarknaden ut för din del? Alltså, ska man söka inom det grafiska så är det nog rätt så tufft. Så man får ju söka andra arbeten. Jag har ju dock varit utanför alldeles innan jag fick jobb på alldeles. Så har ju tryckförarkort och ramlat tillbaka på. Sen får man, man får inte vara rädd. Man får ju försöka ta något nytt då. Men grafiskt det går det nog inte, tror jag. Det var ju en käftsmäll, vilket är väldigt nyttigt att få i livet några gånger. I början var det jättetufft, men nu känner jag mer liksom att nej, min själ. Det här är, vi ser framåt. Ni har fått lite nya krafter helt enkelt. Ja, det har vi. Det har vi. Vad händer nu för er del? Vi letar jobb och spånar på framtiden. Absolut, vi ser framåt. Vi är ju mitt inne i livet i våra bästa år, så att det är bara att se framåt. Nu tittar vi in i kameran då. Ja! Jobben kvar! Vi vill ha jobben kvar! Ja, det blir bra.